Idag när jag filmar det här så är det den sista februari, vilket betyder att det är dags för en februari wrap-up. Vi ska helt enkelt prata om böckerna som jag har läst den här månaden. Jag har läst 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken böcker den här månaden, så vi kör. Första boken vi ska prata om är Shine Your Icy Crown av Amanda Lovelace. Det här är andra boken i, vad kallas den serien? Typ så här Make Your Own Magic. Jag måste kolla. You Are Your Own Fairy Tale heter serien, den här andra boken. Första boken heter Break Your Glass Slippers, tror jag. Yes. Och jag tyckte verkligen att den här var bra. Den, precis som alla andra hennes böcker, så handlar den väldigt mycket om sårbarhet, depression, att tveka på sig själv, väldigt mycket så här, bli nedtryckt och liknande. Det som jag verkligen tyckte om med just den här var att den hade delar som, jag tror att alla de hette, måste jag kolla, precis, alla de dikterna hette Big Sister Says, alltså min stora syster säger, och sen så kom det en dikt som var väldigt så här peppande eller liknande, och jag tyckte verkligen om de delarna. Som en person som har gått igenom en depression och som har haft problem med mental ohälsa i sitt liv, och där min stora syster var en väldigt, väldigt stor och viktig del av min liksom återhämtning och mitt välmående, så tyckte jag verkligen om de delarna som var Big Sister Says, för jag kände igen och kunde relatera till så många av de delarna, och kände mig väldigt, väldigt träffad av dem. Så jag tyckte verkligen om det. En av de bättre av hennes, av Amanda Lovelace böcker skulle jag säga. 4 starka stjärnor fick den av mig. Nästa bok som jag har läst den här månaden är This is Kind of an Epic Love Story, som är skriven av Karen Callender. Det här är en kärleksroman, YA romance skulle jag vilja säga, kanske som klassificering. I den här boken så följer vi Nate, som är vår huvudkaraktär. Vi får följa honom i hans vanliga liv tills en dag Oliver, hans gamla barndomsvän, flyttar tillbaks till hans kvarter, och vi inser ganska snabbt att Nate och Oliver har ett förflutet, och att det är en romans på gång. Vi får följa med dem i deras liksom resa, när de försöker navigera det som hände när Oliver flyttade och vart de står nu i förhållande till alla andra relationer i deras liv och kompisgäng. Oliver är också, jag vet inte om han, kommer inte ihåg om han var helt döv, eller om han blev sjuk som gjorde att han har tappat en del av sin hörsel. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var. Han hör i alla fall inte lika bra som alla andra, så det är väldigt mycket teckenspråk med den här boken, vilket jag tyckte var intressant. Väldigt mycket, ja, men det var en väldigt intressant aspekt att så här få följa en konversation mellan en person som pratar teckenspråk och en person som kanske inte alls pratar teckenspråk, och mellan en person som pratar teckenspråk och en person som förstår teckenspråk delvis. Och lite så här språkbarriärerna däremellan tyckte jag var en intressant dimension av den här historien. Jag tyckte att den var riktigt mysig, romantisk och underbar. Den fick 4 stjärnor av mig, kan starkt rekommendera. Den här månaden har jag också läst boken Stanna hos mig av Ayobami Adebayo. I den här boken så, nu kommer inte jag ihåg namnen, för jag är faktiskt dålig på namn, ska jag erkänna, på karaktärer. Vi följer i alla fall en karaktär, jag tror att den utspelar sig i Nigeria, om jag inte har helt fel. Jag tror att det var Nigeria. Jag läste den här väldigt tidigt i februari, så jag kommer inte exakt ihåg, men jag har fan att det var i Nigeria. Där vi får följa en kvinna och hennes man, när mannen, inte riktigt frivilligt, men mannen väljer att gifta sig med ännu en kvinna, för att vår huvudkaraktär inte har producerat en, liksom ett barn. De har inte kunnat få barn helt enkelt, huvudkaraktären och hennes man, och därför, efter påtryckningar utifrån, väljer mannen att ta sig ännu en fru. Och sen får vi följa dem i den berättelsen, i det förhållandet, i den relationen, vad det gör med dem och så vidare. Jag tyckte att det var en bra premiss. Jag ska säga att jag läste den här boken vid fel tillfälle. För mig handlar läsning väldigt mycket om så här känslor. Det måste kännas rätt. Boken måste liksom passa där jag är just nu, och det som jag liksom,
det utbytet som jag känner att jag vill ha från en bok just nu. Den här boken var inte riktigt rätt för mig just nu, ska jag ärligt säga. Och det tappar den lite på. Men när jag väl liksom bestämde mig för det, eller vad man ska säga, när jag väl så här konstaterat så här, den här boken hade varit bättre om jag hade läst den vid ett annat tillfälle, då hade jag liksom redan läst halva och ville inte sluta, för då vet jag att sannolikheten att jag plockar upp en bok som jag har lagt ner när jag har läst halva är inte jättestor, och jag ville läsa ut den. Så jag körde på, och jag ska säga att det nog var till bokens nackdel. Jag skulle tro att den är bättre om det hade varit ett bättre tillfälle för mig att läsa den här boken. Jag gav den 3 stjärnor. Tyckte att den var lite seg, och som sagt, det var lite fel moment för mig att läsa den här boken, och det förlorade den lite på. Det var inte den typen av bok som jag behövde just då. Är ni också så att ni läser väldigt mycket på känsla? Boken måste liksom kännas rätt, inte bara genremässigt utan hur den är skriven och liksom ämnen och liknande. Allt måste vara perfekt för att boken ska vara en fullträff. Och är inte det, så får boken egentligen inte riktigt en rättvis bedömning. För att det bara så här, den var säkert bra, men det var fel moment för mig att läsa den. Så att jag gav den 3 stjärnor. Jag tyckte att det var en intressant premiss, en intressant story. Väldigt intressant att läsa om en annan kultur än den man själv lever i. Det är alltid intressant och nyttigt, framförallt att läsa om andra kulturer. Men lite fel tillfälle för mig att läsa den, och därför fick den bara 3 poäng. Sen har vi ännu en diktsamling, och det är Homebody av Rupi Kaur. Det här är hennes tredje bok. Första boken är ju Milk and Honey. Andra boken är... den heter något med Flowers. Jag glömmer alltid bort vad andra boken heter. The Sun and Her Flowers. Och det här är då tredje boken. Jag tyckte att den här boken var lika bra som de 2 första. Väldigt målande. Rupi har ju ett sätt att skriva om sexuella övergrepp, sexuella trakasserier och depression på ett sätt som jag inte riktigt har läst förut. Nu kan inte jag personligen relatera till sexuella övergrepp på det sättet som hon beskriver, men jag kan ändå verkligen känna hennes känslor och sätta mig in i den situationen. Och jag tycker att hon skriver det så extremt bra, så att jag är väldigt imponerad av hennes sätt att berätta om det på ett sätt som gör det väldigt mänskligt och inte relaterbart, för att man kan inte relatera till en sån situation om man inte har varit med om det själv, men ändå på ett sätt som gör att man kan förstå och liksom sätta sig in i det. Jag tycker att det är riktigt bra. Den fick 4 starka stjärnor av mig. Rekommenderar den boken till alla som tycker om eller vill läsa mer poesi. Och jag tror att hennes 2 första böcker finns översatta till svenska om man inte vill läsa på engelska. Jag vet inte om den där gör det, men jag tror att de 1 och 2 finns. Bok nummer 5 som jag har läst den här månaden är När vi sover, som är skriven av Anna Lundgren och Mia Olofsson, utgiven av Olika förlag. Det här är ett recensionsexemplar som jag har fått av Olika förlag. Och jag tyckte att den här boken var så himla bra. Så himla bra. Jag ska inte prata jättemycket om den idag, för det kommer komma en hel video med några böcker från Olika förlag i ett samarbete med dem som jag ska göra, där den här boken kommer vara med. Så jag ska inte prata jättemycket om den nu. Men jag tyckte att den var riktigt bra, och så himla fantastisk. Vi får följa med 2 karaktärer som helt enkelt funderar på vad deras föräldrar, vårdnadshavare, gör när barnen sover. Vad händer, vad gör de vuxna när vi sover? Det är liksom premissen. Och så får man följa med deras tankar kring det här. Illustrationerna är klockrena. Boken och storyn är fantastisk. Jag gillar verkligen att Olika förlag är så grymma på inkludering och mångfald i sina böcker. Det genomsyrar verkligen alla karaktärer i hela boken. Och jag är verkligen imponerad. Men som sagt, jag ska inte prata så mycket mer om den än det, för den kommer komma i en annan video snart. Och den sista boken som jag har läst den här månaden är Underground av Haruki Murakami. Det här var ju min och Elsas bokklubbsbok, som vi pratade live om här på YouTube i slutet på februari. Jag kan länka den livesändningen här nere om ni har missat den. Jag kommer inte att prata så mycket om den här boken nu, i och med att det finns en timmes djupgående diskussion kring vad jag och Elsa tyckte om den här boken i beskrivningen. Generellt kan man säga att den handlar om den gasattacken som, jag tänkte säga hände, men snarare som liksom iscensattes i Tokyos tunnelbana av en sekt som kallas Aum.
Och i den här boken så har Murakami intervjuat väldigt många av dem, dels som blev drabbade av den här attacken, men också som är eller har varit en del av den sekten. Vi får följa deras historier och lite Murakamis tankar kring det. Jag tyckte att den var bra, jag gav den 4 stjärnor. Väldigt intressant, speciellt ni som hänger här vet att jag tycker om att läsa om sekter, så jag tyckte att det var väldigt intressant. Men jag tänker inte prata mer om den än så. Vill ni höra djupgående vad jag och Elsa tänkte om den här, så finns videon länkad. Det är de böcker som jag har läst i februari. Jag hoppas att ni också har haft en bra läsmånad. Jag har helt ärligt känt mig ganska stressad i februari. Det har varit ganska mycket liksom runt omkring. Dels med sociala medier, YouTube-grejer, och dels med jobb och med plugg och med styrelseuppdrag och liknande och liknande och liknande. Så att jag har känt mig ganska stressad i februari. Så jag är ändå nöjd med den läsning jag har fått till. Jag skrev det på Instagram för inte så länge sedan, att jag ligger på gränsen lite hela tiden till en lässvacka just nu. Och min liksom mitt lilla sätt att ta mig ur det, eller att balansera det, är att läsa mycket diktsamlingar. Så det kommer garanterat komma fler diktsamlingar i mars. Jag hoppas det, för jag är riktigt sugen på några av dem jag har hemma. Har ni några bra tips på så här, hur undviker ni lässvackor när ni känner att de är på väg? Jag är sugen på tips, för att jag känner att jag ligger på den här balansgången hela tiden nu och försöker att parera det. Annars får ni ha det så bra, så ses vi när vi ses.